Henrik Nylund, Ida Hed, Katarina Nylund, Lena Frost, Morgan Eriksson, Per Frostgard och Sofia Persson. I Unnaryd har vi på ett annat papper. På i Unnaryd har vi efter mycket om och men rätt papper framme. Där har vi Göran Strandahl, Ida Söderberg, John Åsberg Davidsson, Lindita Vokaj, Lovisa Persson, Magdalena Persson, Roger Andersson och Thomas Persson. Huvuddomare Tommy Eklund. Han flankeras av Inge Pettersson. Och Peter Dahlman, det sitter långt inne. Här är de igång. Lundsberg sätter på ett ordentligt tryck. Unnaryd går på bens. I Brunsberg ser vi flera representanter som faktiskt är regerande världsmästare i just mixed 600 kilo. Det hjälper inte alltid på SM. Det är, som jag har sagt tidigare, svårare att vinna SM än att vinna VM. Eftersom klassen på svensk mixed-dragkamp är otroligt hög. Och internationellt, när vi kommer på mästerskap, får vi bara ställa upp med ett lag. Hade vi fått ställa upp med tre lag så tror jag vi också har tagit tre medaljer. De här tillropen, nu är de helt slut. Det är alltså domarna, de tänker det. Domarna är helt slut, de håller på att tappa koncentrationen. Brunsberg gör ett försök, de ökar trycket. Men Unnaryd står emot. Brunsberg går på tryck, Unnaryd svarar upp. Spelet börjar göra sig gällande. Håll kvar där! Brunsberg ligger på stenhårt tryck. De har ett litet övertag, men Unnaryd svarar upp ordentligt. Ta tillbaka. Unnaryd svarar upp. Båda lagen är i så kallad vinkel. En slags försvarsposition. Unnaryd svarar igen. Och de lägger på ett tryck igen. Vi är i princip i utgångsläge. Brunsberg lägger
Vi får en varning till Brunsberg och det är låsning av lina. Gunnarud fick också en varning och då tittar jag på andra hållet. Det var handen för Treben. Gunnarud lägger på lite tryck. Brunsberg svarar. Linan är i princip på mitten så fort ett lag sträcker ut över mitten. Gunnarud får ett på försvar när Brunsberg är på slut. Men Gunnarud svarar bra. Andra våningar för Brunsberg och det är lösning av linan. I två våningar så kommer lagen av linjeskompiserat. Och på väg de lägger upp ett bra tryck. Båda lagen har nu två våningar. Och på väg går på tryck. De har skaffat ett övertag. Brunsberg svarar igen. Det är stenhård kamp. Gunnarud gör ett försök och lägger på tryck.